Dads only. Gå ut i bara t-shirt vid 12-slaget med din jävla en gång om året cigarr och fjuta på en av våra hundöronmördande nyheter. Hades, Ancient Cuckold Monster Bang Gang, The Postmortal Lösgodis Extreme. 2 kvadratmeter med brinnande lösgodis och krut i brutalt varierande kulörer. Bonbons Nuclear Deep Throat Dashboard. En fläktgaller-mountad rörbomb som du med ofördel tänder på inuti bilen. Tut tut, motherfucker! Ed Blooms, Foie Gras Capillary Executioner, The Chin Bolster Boom Blaster 2. Ett färgsprakande gåslever street wheel som typ knastrar och snurrar, eller vad fan det nu gör. Plus läcker gås då. Sinister Twisted Graf Sisters, The Molotov Bukkake Verumoda High Waist Armageddon. En dubbel airbomb som sular ut 2 par jeans i luften, kanske 4-5 meter upp. Sen dalar byxorna ner mot marken igen. Kul! Om du gillar byxor. Savage Gutplug 2 tum 4 The Plywood Vengeance. Lätt antändlig snickarglädje som sprakar i ditt toolbelt. Gubba jävlar. Ica Basic Behemoth Aborted Anti-Antichrist The Slit Limp Dick Shit Tomteblås Sparkling Snuggle 3. Ett tomteblås som kan liknas vid en självmordsklinik på pinne. 100% alfa. Dumpen Surprise. En Pontus Rasmusson Patreon Exclusive. En Schwarzwald bombtårta med inbakad Patrik Sjöberg. Nu med oerhört kort stubin. Så håll inte på. Glöm elräkningarna. Köp ditt pang-pang och tillintetgör din pappabörs hos oss på pang-boom. Wow! Rätt! Entreprenad AB. Är du bög eller? Nej, just det. Fjuta på och hävda dig. Din hule jävel.